Hej på er! Idag har vi den 15 september och idag startar den stora läsutmaningen. Det är ju ett evenemang som riktar sig till elever i årskurs 4 med syfte att de ska träna sin läskondition. Och hur tränar man sin läskondition? Jo, det handlar om att träna, träna, träna. Läs, läs, läs. Men hur hittar vi de här böckerna som vi är intresserade av? Om man inte är en van läsare, om man inte tycker att det är så jätteskojigt att läsa böcker. Hur hittar vi läspärlorna? Det tänkte jag tipsa om idag. Jag vet att den stora läsutmaningen som ni kan hitta på nätet och här på webben, på sociala medier, de ger er jättefina tips. Det är författarintervjuer, det är boktips, det är aktiviteter. Så sök upp dem på YouTube, sök upp den stora läsutmaningen på sociala medier och gå in på webben, även ni föräldrar och ni lärare som är aktiva i skolan och har elever som behöver jobba med sin läskondition. Ni är viktiga människor i barns och elevers närhet. Varför inte ni föräldrar? Gör en hemmabingo! Läs 10 minuter på toaletten. Läs 10 minuter under täcket med en ficklampa. Läs i 10 minuter medan du äter. Gör ett rutdiagram och tillsammans med barn och föräldrar gör era egna utmaningar. Spela bingo. När ni har fått full bricka, gör någonting tillsammans. Gör det som ett belöningssystem. Om det är det som funkar. Eller om man vill sätta lite extra knorr på det här med att lästräna. Ja, igår besökte jag en årskurs 4 här i Sundsvall och vi hade spännande samtal om vad man ska läsa och hur man ska läsa. Varför, det visste de, men de pratade lite grann, ville vi prata om det här med ämnesindelning och att hitta böcker utifrån sitt intresse. Så jag tänkte jag skulle göra en kort repetition för de elever som var där och lite inspiration till er som inte var där. Bland annat så pratar vi om det här, vad är en klassiker? Och självklart kom in på Astrid Lindgren. Barnen i årskurs 4, de hade läst många böcker. Mio min Mio är ju en väldigt bra bok att sätta i händerna på många åldrar, men absolut på ett barn i 10-årsåldern. Den här stora läsutmaningen, den inriktar sig på löpande text och uppmanar att vi ska läsa och se bokstäverna och inte då i den utmaningen lyssna på ljudböcker, poddar, högläsning och läsa serier. Men det kan man ju absolut göra i andra sammanhang, men just i den här utmaningen och det vi riktar oss till idag med de här boktipsen, det är ju böcker med löpande text så att vi kan träna vår läsförmåga och läskondition. Mio min Mio, i denna nyutgåva med fantastiska illustrationer av Johan Egerkrans. Spännande innehåll, ständigt aktuell och en av våra klassiker. Eleverna, de funderade också, är det okej att läsa böcker som föräldrar läste när de var barn? Absolut, varför inte? Det susar i säven av Kenneth Graham är kanske en bok som både mor- och farföräldrar och föräldrar i olika åldrar har gjort sig bekant med genom åren. Det här är en nyutgåva med få illustrationer. Och det handlar ju alltså om de här oförglömliga karaktärerna. Mullvaden, paddan, vattenrottan och grävlingen. Fyra vänner som ger sig ut på spännande äventyr. Sen kom vi in i det här att avsätta tid att läsa en liten stund varje dag. Och många barn i 10-årsåldern eller i skolåldern, de har ju erfarenhet av kalendrar, julkalendrar på radio, på tv. Och då tipsade jag om den här, Knäckarbanketten av Sara Bergmark Elfgren och med illustrationer av Emil Maxén. Det här är ju en nyskriven bok, kom för några år sedan. Men jag tycker att man ser lite vibbar kopplade till H.C. Andersen till exempel. Här möter vi då Hertig Ludberts stora kök, där arbetar den lille Amund. Och han
har ju då till uppgift att mata grisarna med resterna. Och många rester blir det. Hertigens yngsta dotter Ottilia, hon avskyr frosseri och slöseri på slottet. Och hon drömmer om frihet och äventyr. Så innehållet i det här är högaktuellt, klimatsmart, självständighetsträning, att säga ifrån, att göra revolt, men att också visa sin smartness. En ljuvlig läsupplevelse för många, många åldrar. Och här kan man ju då läsa ett kapitel per dag till exempel. En liten annan typ av genrebok, det är ju böcker om familjen Knyckertz. De gick ju som tv-kalender i nu senast. Och de här finns ju också i ett antal böcker. Inte så tjocka böcker. Det finns illustrationer i dem. Det är spänning. Det är lite bus, det är lite crazy. Och då kommer vi in på det här med moral och etik. Är det okej att stjäla? Här i den här familjen Knyckertz, då tycker ju föräldrarna att de lever ju liksom på att vara tjuvar. Men pojken i familjen, han är inte så bekväm med det. Och då kommer vi in på att Ronja hade det lite likadant. Hennes pappa var ju rövare som också är detsamma som tjuv. Så moral och etik är ju också spännande ämnen. Sen kom vi in på det här med historia. Är det roligt? Lite spännande tyckte många elever i årskurs 4 att det var. Vi kom in på det här med fornordiska myter och sagor. Även om en bok kan se tjock ut så kan ju texten vara luftig. Innehållet kan vara uppdelat. Och det kan i sig skapa spännande samtal. Det kan främja den här vetgirige ungdomen och det kan också skapa en ingång till att forska vidare på egen hand. Så fornordiska myter och sagor är ett förslag. Modern väsenologi av Ingela Korsell med illustration av Reine Rosenberg. Det här är en modern nyutgiven bok som varvar faktatext med löpande text, med moderna inslag och med klassiska sägner. Och just den här modern väsenologi, den tyckte jag var lite spännande. Därför att här mötte jag väsen som jag inte var så bekant med. Men som mina ungdomar här hemma var mer vana vid. Så det här är också att läsa om ämnen som man kan samtala om. Både hemma och i ett klassrum. Spöktåget Silverpilen fick jag upp här nu då. Det här är också en ljuvlig, det finns 3 böcker i serien. Det här är den senaste. Att läsa om folktro kan man ju även göra i en lättläst utgåva, mindre format. Det här är en nyutgiven bok som heter Disablotet på Valborg. Serien heter De seende. Madeleine Beck och Robert Wallmark ligger bakom den här boken. Och här möter vi tvillingarna Lucia och Albin som flyttar med sina föräldrar till orten Disaberg. Men det är ju någonting konstigt med den här platsen. Så när det blir Valborg, Valborgsmässofirande, då upptäcker den här familjen att människorna i Disaberg, de tar högtider på riktigt blodigt allvar och går ett steg längre än vad kanske vanligt andra människor gör. Skrämmande serie som bottnar har sina rötter i svensk folktro. Och sen kom vi in på det här med bilderböcker. Är det okej att läsa bilderböcker? Både i den stora läsutmaningen eller när man går i årskurs 4? Absolut, säger jag. Därför att det finns många bilderböcker med viktigt innehåll. Och det finns många bilderböcker som har mycket löpande text. Även om du kanske hittar dem på en åldersindelning 3-6 år i biblioteket eller i din bokhandel. Historien om Bodri. Heddy Frid och med illustrationer av Stina Wischén. Det här är en bilderbok om förintelsen, baserad på verkliga händelser. Texten är drabbande, ganska kortfattad. Och i centrum så har vi då den här hunden Bodri. Men vi ser ju också hur barnen, det är ett barnperspektiv, deras upplevelser av förintelsen. Och deras längtan
drömmar. Hur det blev. Och det här var ju då barn som var överlevare. Så absolut. Bilderböcker, de kan också ha en viktig funktion att varva den här läsningen. Om man blir konditionstrött så kan man ju också behöva varva tjockare böcker med tunnare böcker, men fortfarande med innehåll som väcker intresse och med viktigt innehåll som kanske bottnar i historien eller i intressen som barn och ungdomar har. Ulrike och kriget av Vibeke Olsson. Den finns ju i full lång utgåva. Det här är den lättlästa versionen. Tunnare i sitt format. Mindre text, kortare meningar. Jag vet att meningarna går isär om det här med lättläst. Det finns ju barn som behöver ett språk som inte är så omfattande för att knäcka läskoden. För att få de här rutinerna, läsrutinerna. Innehållet, kärnan är ju sparad i de här lättlästa böckerna. Men har man dyslexi eller man är nybörjare på svenska språket så tycker jag att lättlästa böcker kan vara en ingång. Vi var vargar har jag tipsat om många gånger förut. Det här är en av mina största läsupplevelser i år, kanske någonsin. Katrina Nannestad om några barn, tre barn som kommer ifrån sina föräldrar. Kriget rasar i Europa och barna tvingas överleva och samarbeta tillsammans. De möter faror på vägen i sin flykt till att komma finna tryggheten. De har lovat sina föräldrar att ta hand om varandra och ställa upp. Men de vet ju inte vilka de möter på sin stig. Är det en ovän eller är det en vän? Är det en fiende? Eller vad vill människorna de möter? Vi var vargar. En kapitelbok som är högaktuell men som baseras på historiska händelser. Likasom Kristina Valdéns otroligt drabbande böcker om spionen i äppelträdet. Mitt käraste gyllene barn och tulpanpojken. De utspelar sig i brinnande kriget. Världskrigen rasar. Nazityskland skrämmer. Ja, ni vet ju. Många kan ju historien. Det här är böcker som berör långt upp i åldrarna. Det här är böcker som lyfter ämnen som vi aldrig någonsin får glömma. Helt fristående. Sen kan det finnas historiska böcker som har en annan ingång, lite humoristisk ton, men som är spännande. Det går en mördare lös är en historia från 1721 och utspelar sig faktiskt i Härnösand. Kalle Holmqvist är författaren. Och det här är en prisad bok. Vi möter Mikkel och Petter, två 13-åriga pojkar som blir indragna i en mordgåta. Mikkel har sett många döda människor i sitt 13-åriga liv, men de flesta som dog gjorde det hemma. Om de inte drunknade i havet eller stupade i kriget, det var sällan det låg ett lik utomhus på marken. När han såg gubben nere vid brunnen trodde han först att det var någon som sov. Men när han gick närmare såg han de uppspärrade ögonen. Och han såg såret vid ögat och han blev då indragen i den här utredningen. En spännande, välskriven berättelse. Författaren är ju lärare och historielärare och har gett ut många böcker tidigare. Det går en mördare lös av Kalle Holmqvist. Men om man vill hitta böcker nu då som baseras på ens intressen. De här spänningsböckerna, deckarna och kärlek och klassvardagsrealismen. De kanske är lätt att hitta för de finns ju ganska många av. Jag kommer att återkomma till dem i ett program längre fram. Men om man till exempel är intresserad av kultur, teater eller konst. Ramona och Julia. Det är den första boken i en serie om teaterstjärnorna.
det är Mia, Kim, Emily, Rian som har skrivit och illustrerat den här boken. Handlar om 11-åriga Mira som har startat en teaterklubb med några andra elever på Solbackaskolan. Nu ska de sätta upp sin första pjäs. De ska spela den välkända pjäsen Romeo och Julia. Två tjejer ska bli kära istället för en kille och en tjej. Pjäsen ska därför heta Ramona och Julia. Men så går allting fel. Teaterklubben undrar, blir det verkligen en pjäs till slut? Hur ska de få ihop det? Teater är i centrum, kulturen är i centrum. Men det är också vardagsproblematik och stora dilemman. Ramona och Julia av Mia Kim och Emily Rian. Petras bilder är en härlig serie som jag älskar eftersom jag gillar ju konst. Och här är det modern berättelse. Petra är i huvudrollen, hon bor i ett hus och i samma hus så bor Fredrika som är väldigt, en äldre kvinna som är väldigt konstintresserad. Och när Petra möter dilemman i sin värld, i skolan, i hemmet, hon är lite ensam, då går hon till Fredrika och så reder de ut det hela och det kopplas ofta ihop med verkliga tavlor och verklig konst. Här har det hänt en dramatisk olycka på skolgården. Och här får vi då, det här är en sån här böcker som man, jag när jag läser, jag blir som inspirerad av att slå upp och läsa mera och finns de i verkligheten och hur ser de ut. Och här handlar det om att skapa abstrakt konst. Här han och Heller och Emily Rian är illustratören även här. Torhild Elisabeth Sandberg är författaren. Härliga bilder för dig som gillar konst. Och Hilma af Klint är ju en konstnär som är i ropet nu. Kommer snart en film som går upp på våra biografer. Hallström är regissör och Lena Olin spelar den vuxna Hilma af Klint och deras dotter Tora spelar den unga Hilma. Och vill man veta mer om Hilma, då finns det en bilderbok, ganska tunn, som är då som en slags biografi. Vem var Hilma af Klint? Här blandas och varvas fakta och det baseras på Hilma af Klints liv. Löpande text, stora illustrationer och även illustrationer som skildrar hennes konst. En härlig ingång, en härlig förförståelse för samhällsfrågor och vår historia. Igår när jag var i en fjärdeklassare så fick jag ju också veta att många gillar ju att spela tv-spel, dataspel. Många är bekant med Minecraft. Men du kan även läsa om Minecraft. En Minecraft-zombies dagbok. Och det här var en bok som jag kom i kontakt med när mitt nu tioåriga barnbarn skulle berätta för mig, då, mormor, om vad är Minecraft och vad är den där världen. Och så var vi på biblioteket och hittade den här. Och tillsammans så läste vi boken och då fick jag också en ganska härlig förförståelse om vad som pågår i Minecraft-världen. En fiktiv historia, men figurerna återkommer och det är löpande text och det väcker också igenkänning för barnen. Och har du ett stort intresse av Minecraft, då kan en sån här bok vara vägen in till läsning. Och många barn som hänger på nätet, som är ute med sociala medier eller som spelar diverse spel, kommer också i kontakt med nättroll. Och allt vad det kan innebära. Och det finns en bokserie som handlar om nollan och nätet. Och det är Caroline Engvall, författare och journalist som även skriver många böcker för vuxna. Hon har skrivit här och hon är specialiserad på sexualbrott mot barn på nätet. Och här får vi då följa nollans vardag.
hur hon då kommer i kontakt med diverse otäcka händelser på nätet och hur hon då får hjälp, tar hjälp. Så det här inspirerar ju barn och ungdomar hur de själv kan göra om de drabbas av dessa fruktansvärda händelser. Böckerna är tämligen tunna i sitt format. De är illustrerade. Innehållet är viktigt och det kan också bli ögonöppnare för både barn och föräldrar. Det finns flera i serien, jag råkar ha två hemma. Ja, sen är det ju det här med etnicitet, igenkänning. Att hitta böcker som man läser utifrån sitt intresse, det är ju en jättefin ingång. Men sen gäller det att hitta böcker där du känner igen dig själv. Är du rom kan du läsa till exempel om Katitzi av Katarina Taikon. Den här är ganska tjock för det är flera böcker i en samlingsvolym. Om du inte har erfarenhet av att vara rom, då kan du också läsa de här böckerna. För att här får vi ett fint inifrån perspektiv. Hur det är att vara kringresande. Hur det är att drömma och längta efter acceptans. Hur det är att leva upp i hat och spott och spe. Och att ständigt vara påpassad och ständigt vara i beredskap för att flytta på ditt boende. Det finns ju flera böcker, men romer är ju ett berättande språk. Så att det finns ju många berättelser som har gått vidare i traditioner i folkmun. Men Katitzi är ju en av böckerna som skildrar romers vardag. Ann-Helén Listadius har ju också skildrat samers vardag. Hon blev prisad för den första boken i den här serien, 10 över 1, där vi får möta då Maja som växer upp i Kiruna och där hon vaknar varje natt 10 över 1 när det mullrar i underjorden. När man spränger i berget för man bryter i gruvan. Ångesten över att jorden ska rämna, marken ska rasa och husen ska följa med ner i avgrunden. Det är ju Majas ångest och rädsla. Det här är den andra boken i serien och här är hon ju lite, hon har ju växt upp en del så att man behöver ha ganska bra läsförståelse och kanske vara lite mer än 10 år för att få största behållningen och största igenkänningen. Men böckerna från Kiruna och böckerna om samer är ju fantastiskt viktigt att vi lär oss och läser mer om vår ursprungsbefolkning. Kristina Valdén tipsade jag om tidigare om historiska böcker. Hon har ju även skrivit Falafelflickorna om Havas detektivbyrå. Hur det är att växa upp i en stad, att drömma om att bli detektiv, att drömma om att bli polis. Men tränar för att bli det genom att starta en detektivbyrå i stadens bibliotek. Samtidigt som bilbomberna rasar och jämnåriga barn i hennes ålder och hennes klass tar hjälp av henne som detektiv för att få ordning på sitt privata liv. Kanske komma undan bortgifte. Kanske också det här att göra saker i god tro. Det kan bli väldigt tokigt när man köper saker som kanske är i sin tur snodda, tagen och säljs vidare, häleri. Så att de här böckerna är böcker för barn i cirka 10-årsåldern. Men lyfter samhällsaktuella problem och dilemman och du får en väldigt fin förståelse både inifrån perspektivet igenkänning hur det är att växa upp i vårt samhälle idag. Ja, jag tänkte inte bli så långrandig idag för att jag tänkte jag skulle hellre återkomma med flera ämnen och intressen. Jag tänkte att jag skulle avrunda lite grann med det här med noveller och poesi. Den här boken tog jag med mig till årskurs 4, En bro av poesi. Det är en nyutgiven bok och här är det samlat både nyare dikter och gamla klassiska dikter. Och det här är också ett sätt att väcka och inspireras av dikter. Det är illustrationer och det är olika nivåer på texten och innehållet.
Och när barnen såg den här boken så blev de jätteintresserade bara när de bläddrade i den. De kände på den och tyckte framsidan var fantastisk. Och här är ett urval då av Ann Boglind och Anna Nordlund. Och det är en bok utgiven av Svenska Akademin. Och sedan så finns det ju då noveller, alltså kortare berättelser samlad i en bok. Till exempel Världar under vatten av Elin Nilsson. Eller Anrop från inre rymden av Elin Nilsson. Två härliga boktips som jag tänkte avrunda dagens sändning. Och häng kvar, följ mig på YouTube, följ mig på Instagram, TikTok så får ni löpande boktips. Och jag säger bara till er som är med i Stora läsutmaningen, varmt lycka till. Den pågår från den 15 september till den 1 december. Men att träna vår läskondis, det behöver vi göra alla dagar, året runt, oavsett ålder. Tack för nu, hej!